Det är ju Sverigedemokraternas stora framgångar som har lett fram till det nya politiska landskap som vi ser när Socialdemokraterna nu inleder samarbete med Centern och Liberalerna. Något som före statsministeromröstningen i fredags ledde till en lite udda ordväxling mellan Annie löv och Jimmy Åkesson. Det är en absurd utveckling. Jag noterar också, herr talman, att den annars så nästan alltid grönklädda centerledaren, idag dagen till ära är iklädd rött. Herr talman, Jimmy Åkesson valde denna ansvarstyngda dag att kommentera kvinnors klädsel. Låt mig notera att min kostym bär samma färg som Jimmy Åkessons slips. 2018 det var ett värderingsval. Centerpartiet gick till val på att försvara medmänsklighet, jämställdhet och tolerans. Vi lovade våra väljare att arbeta mot främlingsfientlighet, misstro och slutenhet. Centerpartiet har då valt väg. Vi väljer att tolerera den regering som kan verka utan aktivt stöd från Sverigedemokraterna och där vi får stort genomslag för liberal politik. Och nu säger jag välkommen, till Jimmy Åkesson, ledare för Sverigedemokraterna. Tack. Du, vad tänker du om alla ansträngningar som har gjorts efter valet för att bilda regering där ni inte får inflytande? Ja, det är ju lite smått, jag tror jag kallar det för bizarrt, bland om Häromdagen när vi skulle rösta om Stefan Löfven. Att det... Å ena sidan så säger man att man, man ska inte ska ta någon hänsyn till Sverigedemokraterna, man ska inte ge Sverigedemokraterna något inflytande, men å andra sidan så handlar precis allting om oss. Man förhåller sig till oss i precis allt man gör, till exempel i regeringsbildningen. Så att det, det är en märklig utveckling. vi ser. Hur ser du på läget nu då för ditt parti med den här mittensamverkan? Kommer ni ha någon makt överhuvudtaget närmsta mandatperioden? Ja, vi kommer att ha ett inflytande över till exempel trygghetsfrågorna, kriminalpolitiken, där den här överenskommelsen som nu ligger till grund för den nya regeringen egentligen inte bjuder på särskilt mycket alls. Det som är den stora bekymret som jag ser det, det är ju att man nu återgår till någon slags Reinfeldt-doktrin när det gäller invandringspolitiken. Vi kommer alltså att öka invandringen trots det som, som vi alla minns. Familjeåterföreningen? Ja, ja. och Det är ju ett antal ganska extrema partier i den här uppgörelsen som, som vill dra det ännu längre. Så Det gör mig lite orolig. Men, men inflytande. det är klart att vi, vi har ju ett inflytande både formellt, men kanske framförallt informellt. Där vi Ja, man förhåller sig till oss även om man säger att man inte tänker göra det så gör man det hela tiden och det är ju att få inflytande. Men rent formellt så har ni väl mindre inflytande framöver än vad ni har haft under förra mandatperioden för då kunde ju ändå alliansen ibland ni tillsammans med alliansen kunde ju ändå driva politik för att det var en sån svag regering. Ja. Och det är fortfarande en svag regering, sen finns där en uppgörelse. Här finns det ett block som är störst. Ja, så är det. Mm. Men det är också så väljarna har röstat. Och jag har sagt det att jag i någon mening så, så bejakar jag den här utvecklingen. Därför att nu får vi äntligen en normal situation i Sverige om man jämför med övriga Europa. Där vi har ett vänsterliberalt block å ena sidan och de blev störst i valet. Å andra sidan, då ett, en högerkonservativ opposition som just nu saknar 21 mandat för majoritet i riksdagen. Men, mm. och vi, och du, så du ser framför ett konservativt block här. Vilka är med där, menar du? Ja, vi är ju enligt opinionsmätningen nu det största partiet. Sen har vi Moderaterna som är ungefär lika stora som vi. Och sen har vi Kristdemokraterna. Det är ju de partier som jag menar har dels en gemenskap med någon form av variant på konservatism i grunden. Mm. Till det är med opinionsmätningarna pratar om. Till och med Moderaterna har börjat prata om konservatism. att man är ett liberal, parti. Det är det ena. det Det andra är att det finns en sakpolitisk gemenskap. Och det manifesterades ju i att vi gemensamt röstade fram statsbudgeten i, ja, för någon månad sedan bara, egentligen. Så att Här finns stora ja. möjligheter att, att, att ha en stark opposition under de här fyra åren. Men samtidigt så, så, så är ju inte Moderatledaren Ulf Kristersson alls med på de här eh, noterna. Vi ska höra vad han sa i sitt jultal. Vi är helt enkelt liberalkonservativa. Den som inte vill förstå det, och de som skräms med eller nu fantiserar om ett nytt konservativt block i svensk politik har inte fattat något. De har bara läst varannan sida i våra program. Det är hårda ord. Ni har inte fattat något. Ja, nej, det, det är möjligt. Men eh, eh, samtidigt så har vi en verklighet att förhålla oss till. Och Faktum är ju att vi gemensamt röstar i, igenom budgeten. Och ett annat faktum är ju, ett faktum ska jag inte säga att det är, men det är en, sannolikt i alla fall, att om Ulf Kristersson någonsin vill bli statsminister i Sverige så kan han inte bli det utan mitt stöd. Och det tror jag att han förstår, annars har han ju inte fattat något. Men, men Hur ska det samarbetet, det oppositionssamarbetet gå till med den här tonen? Nej, men jag, jag har respekt för att man ser det så här. Eh, nu har man haft ett Allianssamarbete i nästan 15 år. Och det kommer att ta tid för både Moderaterna och Kristdemokraterna att landa i det att det inte finns längre och det kommer förmodligen att ta ett tag under den här mandatperioden. Jag är beredd att ge dem den tiden, men under den här mandatperioden så menar jag åtminstone att vi måste kunna forma en gemensam stark offensiv opposition mot det här vänsterliberala regeringsblocket och jag är övertygad om att även Moderaterna och Kristdemokraterna både förstår och kanske så småningom är beredda att göra det. Sen Om Ulf Kristersson inte vill det eller inte ja, det hänger ju på vilket tryck såklart som skapas inom hans parti. Mm. Men, men, här, här betonar ju han den liberala sidan mm. av moderaterna. Och jag menar, EU, globalisering, hbtq-rättigheter det det förknippar, man, förknippar man ju inte särskilt mycket särskilt med er. Hur, är ni inte också väldigt olika? Moderaterna och Centerpartiet är också väldigt olika partier. Moderaterna och Liberalerna är också väldigt olika partier. Jag vet att Ulf Kristersson i grunden är liberal, till och med nyliberal. Men Moderaterna är inte ett bara liberalt parti. Det finns starka konservativa krafter inom Moderaterna och det är de jag försöker appellera till såklart. Men hur, hur hör ni ihop fördelnings, när det gäller fördelningspolitik? För att, du pekar ju ofta på att alltså, ni har ju en hel del LO-medlemmar som, som väljare och Moderaterna, Kristdemokraterna kanske man inte alltid förknippar med de som talar för den underprivilegierade. Hur, hur ser sambandet ut där? Ja, men jag tycker att Det är alldeles utmärkt alldeles nästan behovet av just oss som socialkonservativa Moderaterna som liberalkonservativa. Där Vi förenas i någon slags konservativ utgångspunkt men där vi fördelningspolitiskt står närmare mitten än vad Moderaterna. gör. Då kan vi bli en garant för till exempel att en moderatledd regering aldrig drar för långt högerut. Samtidigt som vi har mycket av den ekonomiska politiken med gemensamma utgångspunkter, skattepolitiken, synen på försvaret, synen på skolan synen på energipolitiken. Så den som ser nyktert på det sakpolitiskt måste ju förstå att här finns stora både värderingsmässiga och sakpolitiska gemensamma utgångspunkter. Du, det här blir nu er tredje mandatperiod i riksdagen Återigen utan ett samarbete med något annat parti. Vad ska du göra för att ändra på det? För att egentligen kanske för er, om jag ser det från ert perspektiv, komma in och få ett rejält inflytande någon gång. Det går ju inget vidare. Nej, det, det gör det ju inte å ena sidan. Å andra sidan så har ju vi satt agendan egentligen för nästan hela den förra mandatperioden med invandringspolitiken och trygghetsfrågorna. Och där de andra att stora partierna började kopiera oss i väldigt hög grad. Så vi har ju ändå nått ganska långt i det som vi har velat. Men för mig, så som jag ser det nu, så är det vi, vi, min ambition är att Sverigedemokraterna ska bli en stark, gärna dominerande kraft i den här oppositionen. Sen kan inte jag tvinga vare sig Ulf Kristersson eller Ebba Busch Thor att förena sig med mig i en gemensam opposition. Men det hade varit väldigt bra både för Sverige och för framtiden i det här landet om vi kunde hitta en gemensam väg till en stark, offensiv, konservativ opposition. Kan du se någonting du kan göra? Jag menar, nu har ju väldigt många partier här kompromissat. Vi hade ju ett samtal alldeles nyss på det temat. Och, och avstått från en del av sin politik för att kompromissa och hitta lösningar med andra. Kan demokraterna göra på samma sätt för att på det sättet bilda alliansen? Ja, men det är klart att vi kan. Det har jag sagt sen vi kom in i riksdagen. Vad är du beredd, beredd att på, då? Ja, men, Om man vill ha inflytande så måste, kan man inte gå in i en förhandling och säga att jag ska ha som jag vill, annars så blir det ingenting. Utan Självklart måste man vara öppen för att samtala. Men än så länge så är ju inte ens det aktuellt, för det är ingen som samtalar med oss och då spelar det egentligen ingen roll. Min uppmaning till Framförallt Ulf Kristersson och Eva Bush tog sätter Sitt ner och prata med mig så får de ju se om vi kan komma överens om någonting eller inte. Men hittills är det ju ingen som har försökt och då blir det ju också, då blir det också väldigt svårt att svara på dina frågor. Okej, okay, vi får stanna där. Tack så mycket för att du kom till agenda Jim också.